Och det vi ställer krav på och ställer oss bakom är en hållbar arbetsmiljö för alla professioner i vården, tid för återhämtning vid natt och skiftarbete, färre patienter per sjuksköterska i akutsjukvården. Det skulle ge färre vårdskador och en ökad överlevnad. Vi vill att man öppnar stängda vårdplatser. Inga fler ska dö på grund av platsbrist. Adekvat löneutveckling över arbetstillivstid. Lika vård för alla. Det är det vi är här för att stödja. Och innan vi går in på talen. Jag heter alltså Ingrid Pettersson Nyholm. Och är själv patient och jag är anhörig. Jag känner att detta är ett sätt att också vidmakthålla vår demokrati. Att vi som enskilda medborgare ställer upp och använder oss av de redskap som finns för oss som medborgare. Så att inte ett missnöje växer till sådana bredder att populister och lögnhalsar och destruktiva krafter tar över och påstår sig representera oss. Vi gör det själva. Innan vi släpper in talarna så vill jag också rikta ett stort tack och en varm hälsning till all den personal som stretar vidare i vården. Både all offentlig vård, all den som ligger i privat ägo men som drivs på offentligt uppdrag. Det är på sjukhusen, det är på vårdcentralerna, det är i de kommunala äldreboendena, i specialboenden, de personliga assistenterna. Varmt tack för att ni jobbar som ni gör. 25 år, de senaste 24 åren som sjuksköterska. När jag kom ner hit så drabbades jag av prostatacancer och är behandlad och blev då intresserad av vad Provita gör här nere i Kristianstadsområdet. Vi är definitivt en väldigt aktiv grupp. Är jag alltså aktiv inom Provita. Vi försöker att tvinga helt enkelt politikerna till att ta sitt förnuft till fånga och begripa att de måste agera också i nordöstra Skåne. De hade en gyllene chans för en dryg vecka sedan. Den försatte de pinsamt nog när de återremitterade beslutet trots att det fanns solklara bevis för att en robot skulle kunna göra stor nytta här på CSK. Det är vad vi kämpar på, eller för, och mot politikerna tyvärr från hela planteringen från rött till blått eller brunt. Alla är försök vi påverka också. Tack så mycket. Och vi är här just för att stötta de här. Men förlossningsvården fungerar, vet jag också att det finns personliga erfarenheter av vad som kan bli bättre. För varje barn som jag har fött har vården blivit sämre. Jag kan ju berätta personliga egna historier, men jag är övertygad om att ni har också de historierna. Jag vill bara säga tack för att ni är här. Tack Elin, tack alla som ordnar de här demonstrationerna som ett påtryckningsmedel för att få en bättre vård. Alla behöver vi det. Det är en demokratisk fråga. Tack. Det är ju inte för er som är ute i vården. Den ena utredningen efter den andra tillsätts utan att ni får vara med på vagnen. Och avslutningsvis ska jag säga så här. Jag drabbades av en sjukdom för ett par år sedan. Det blev mycket, mycket väl omhändertagen. Jag opererade för prostatacancer. Allting har gått jättebra för mig. När jag var på en mottagning och en sköterska, det var en söndag, inget folk, så satt jag kvar och pratade med henne. Hon skulle gå ut högskolan i januari, detta var i december. Så sa jag till henne, vad ska du göra nu efter detta?
Ja, sa hon och tittade på mig. Jag ska i alla fall inte jobba i Region Skåne, det är klart. Så sa jag, varför det? Nej, sa hon. Mina kompisar som har gått ut tidigare så har hamnat i Region Skåne som berättar hur dålig personalvård, hur dålig arbetsscheman är och så vidare. Så går jag inte in med öppna ögon i det, jag söker mig till någonting annat. Där är lite svaret. Vi har mycket att jobba med. Jag är jätteglad att detta initiativet är taget idag. Ett stort tack till er alla som har kommit idag. Tack. Jag får inte reda på allting som händer. Jag har precis startat 2 stycken studiecirklar som heter Grävande medborgare. Vi är för närvarande 16 stycken som tänker gå in och vända på stenarna inom Region Skåne och Kristianstad kommun. Vi konstaterar att det görs saker och ting som kanske inte är helt tydliga för politikerna. Det skapas projektledartjänster. Det skapas nya positioner eller nya, vad ska man kalla det för? Beteckningar, samordnare etc. Och så sparkar man en icke-fungerande chef snett uppåt med samma lön. Det är någonting som vi kommer till att titta på närmare. För pengar finns till och med i organisationen. Men det finns de som skyddas på bekostnad av vårdpersonal och patienter. Vi behöver aktiva, empatiska, engagerade politiker. Men vi behöver också engagerade medborgare som är beredda att föra en dialog med politikerna. Och se till och stötta personal så att de blir lyssnade på. Att man tar det som den stora resursen. Oj vad det ska jobbas här. Jag känner redan att det vibrerar. Trots att jag har en svår sjukdom, så känner jag att vad jag vill bidra med, den tid och den ork jag har, det är att komma närmare en förbättring inom vården och bland personal och patienter.